här gången så använder vi en helt vanlig hårddisk och det tyckte väl jag var lite grann tråkigt med den. Istället har vi tagit fram 4 stycken 15 000 varvs SAS-anslutna hårddiskar. Det som är lite speciellt med de här då och som gör att man inte bara kan använda dem i en vanlig hemmadator så där hur som helst, det är anslutningarna här bak. I vanliga fall sitter de här i en server och såna här anslutningar är serial attached chassi och de här går inte att använda på vilken hemmadator som helst. Men för att lösa det så att det funkar med serial ATAP så har vi fått låna ett speciellt set som ser ut så här. Och sen skruvar man i hela den här som en 5,25 enhet. Sen så skjuter man helt enkelt in släden och här bak så sitter då 4 stycken SATA. Så. DVD-spelaren gör vi samma sak med. Sätter på de här. Och sen så petar vi den. Sådär. Nu återstår ju det allra roligaste, nämligen grafiken. Och till det har vi lyckats få tag på Asus EN9800 GX2. Det som är väldigt speciellt med de här då är ju att den har 2 CPUer på samma bräda. Och det här är rejäla doningar. Det här är nog bland det allra värsta grafikkort jag någonsin sett. Men vad kan vara mer än en EN9800 GX2? Jo, 2 stycken EN9800 GX2. Så nu plockar vi fram det andra kortet. Så, här har vi alltså våra 2 stycken EN9800 GX2 från Asus. Så nu ska vi skruva i dem och sen blir det åka av. Stänger på de här. De ska skruvas i här med 2 skruv. Så, det var sista skruven för dem. Nu ska vi på med ström där och då har Asus skickat med då en speciell förlängare, eller vad man ska säga. Det sitter 6 stycken pliggar i den, så. Även där sitter det 6 stycken. Ska vi se så att vi vänder den rätt. Och där sitter då 8 och den ska då in naturligtvis i den där. Och 8 stycken så. Då sätter vi helt enkelt i dem. Så. Och förutom då det som ska till hårddiskar och DVD-spelaren så är vi i stort sett klart med alla sladdar. Nu ska vi bara lägga på locket, i med strömmen dit, i med strömmen till CD-spelare och så vidare. Och sen ska det här vara klart. Sen startar vi upp och ser vad som händer. Ja, då var allting klart då. Allting är ihopskruvat. Hela lådan är klar. Vi ställer den upp. Sätter i strömmen. Öppnar och eld i berget. Ja, nu återstår det ju inte så mycket mer än att se vad maskinen går för. Den är färdigbyggd och allting verkar funka. Vi har installerat Windows Vista 64-bitars och just nu så kör vi PCMark Vantage. Förut har vi kommit upp ungefär 7000 poäng och det är väl ungefär sådär medelbra, men vi får väl hoppas att IT-chefen blir nöjd i alla fall, för det här är väl ungefär så mycket maskin det går att få för pengarna idag. We'll be right back.